Hejsan, jag heter Johan Nyqvist och jag jobbar som utbildare inom mobila telekomsystem. Jag tänkte berätta för dig varför du bör gå en kurs som heter LTE Advanced. De som jobbar med standardiseringen av mobila telekomsystem, de heter 3GPP, det står för Third Generation Partnership Project, och de jobbar med funktionspaket som man brukar kalla för releaser. Och de här releaserna är numrerade, jag har ritat lite grann på tavlan här så vi kan se vad det går ut på. Så att det första LTE-systemet som kom här för ett antal år sedan kallas LTE kort och gott, release 8.9. Sen har man på för in nu kan man säga på marknaden någonting som heter LTE Advanced, Carrier Aggregation, där man slår ihop två stycken frekvensblock exempelvis. Och här har vi LTE Advanced Pro har man valt att kalla det, release 13, 14, 15 och framåt. Och vi befinner oss ungefär här i dagsläget någonstans mellan release 13 och 14. Och det intressanta här är att 5G som kommer att spesas i release 15 här. Tanken är att ha samma funktionalitet i 4G och 5G. Så ska du förstå 5G ordentligt så tycker jag att du ska hänga på redan nu. Inte vänta på att 5G ska komma här, för då har du massor att ta igen. Så att den här resan här, den innehåller en massa funktioner som kommer att återfinnas i 5G. Lite av de saker som vi tar upp här, carrier aggregation, det är det som är kanske hetast just nu. Där man slår ihop två stycken frekvensblock. Coordinated multipoint, jag är ansluten till mer än en basstation samtidigt. Relaying, man låter en basstation föda en annan mindre basstation med transmission. Det här området är jättehett just nu, wifi offloading, vi har massa operatörer som vill avlasta sitt 4G-nät med olicensierade frekvensband i Wi-Fi. Dual connectivity ansluten till två basstationer samtidigt. 256QM, bättre modulation framförallt för små inomhusceller. Device-to-device-kommunikation, det är att förbereda 4G för blåljusradio, att de kan prata direkt mellan varandra. Även andra funktioner kommer att finnas runt här. Och sist men inte minst då, Machine Type Communication står MTC för. Det är alltså Internet of Things. Vi håller på att anpassa nu 4G för den här massmarknaden med internet uppkopplade saker. Så att om du går den här kursen så tycker jag att du får en ganska stabil grund att stå på för framtida bruk. Och framförallt lättare att förstå 5G när det kommer sen. Så att hjärtligt välkommen på kursen.